Hallå igen där. Tänkte jag skulle göra en uppdatering på SSAB här. Det var ju ett tag sedan vi gjorde analysen och kursraket kallar vi den för då. Och epitetet får väl stå kvar i och med att den har stigit 300% sedan botten då i 14 maj. Det är ganska precis 19 kronor. Vi tar och tittar på grafen här och ser ju då att vi har toppkursen här, 75,56 den 28 mars, så det är ju inte länge sedan. Vi ser också, vilket jag tycker är det allra viktigaste här när man då tycker att det är härligt att det sticker iväg, det är ju att avståndet ner till den här ljusgröna kurvan som är glidande medeltalskurvan på 200 dagarna, avståndet ner till den blir för stort, då kommer det en rekyl. Det är inte så att jag kan säga att där ska den komma, utan det är bara en indikation till att nu har det gått lite väl fort, en paus är på gång och så vet vi också att bolagsstämman var ju då tidigare i veckan här och en utdelning på 5,25 klipptes här och det är ju det som är gapet här i veckan här när utdelningen avskiljs. Där fick vi lågpunkten igår då den 7, 59 och 62 kronor. Så det är läge för då en motreaktion uppåt och jag ska inte bli förvånad om aktien tar en paus, för det är ju ingen evighetsmaskin som går bara rätt upp hela tiden. Ja, AstraZeneca, Boliden och så vidare kan man ju säga att evighetsmaskiner, men de går ju självklart de också mot en topp. Om det inte idag så är det spännande att följa dem in i målet här framöver. Men nu det gäller det SSAB och det jag tycker är intressant att se här, det är ju stokastik då på veckobasis som då förvarnar just om den här höga värdet på veckobasis står mot den här 14 januari toppen och så får vi lägre toppstokastik och högre toppkursmässigt. Budskapet är paus. Och det har vi då fått och kommer ju antagligen att få se SSAB nu då, ta den där pausen när kapitalet har flytt från andra aktier då, till några kursvinnare eller kursrusare som jag kallar dem. Och det är ju som alltid, kapitalet lämnar och söker det som då är positivt eller som inte har dragit så mycket tidigare eller som i SSABs fall är ju stigande trend. Högre bottnar hela vägen och det intressanta att drar vi då det jag vill kalla för livlina mellan två bottnar. Och så drar vi en ny livlina här, då blir den brantare och brantare till slut så bryter den nacken av sig, brukar jag kalla det för. Och då får vi pausen eller relativt snabb nedgång för vinstemtagningarna kommer ju under resans gång. Men det hindrar ju inte att SSAB då långsiktigt är fortsatt mycket intressant. På månadsbasis så ser vi ju här att den tappar fart också då stokastikmässigt. Så att det gör att den här pausen som vi pratar om bekräftas då. Och i dagsläget så handlar det ju då om 14 maj för 2 år sedan då som var lågpunkten och det kommer ju då bli ganska intressant att se hur SSAB hanteras då runt den här 2-årsdagen, men ännu viktigare för min del är ju då ytterligare 2 månader senare. Och då är vi inne, ja, vi kan ju runda av det till midsommar eller mitten av juni då. Där ser jag en mycket viktig reaktionspunkt kallar jag för. Lägre topp betyder nedgång och lågpunkt betyder uppgång. För att inte, det är ju då trots allt några månader fram till mitten av juni. Men jag kommer självklart, jag följer den här löpande, så jag kommer göra en uppdatering när det börjar se intressant ut, oavsett om det sker i mitten av juni eller tidigare. Med det då så tänkte jag att det får räcka med den här uppdateringen så kommer jag med ytterligare en uppdatering av ett par nya aktier här om en liten stund. Tack för den här gången.